12.30 natten mot måndag gick mitt flyg från Bali som skulle ta mig närmare hem och Sverige igen. Detta flyg skulle åka till Qatar där jag sedan efter 2,5 timme skulle ta nästa plan som skulle ta mig direkt till Stockholm. Efter en stund på planet så kom kabinpersonalen med mat och vi fick en efterrätt som jag blev så sugen på att få avsluta middagen med. Men mitt i maten så kom kabinpersonalen tillbaka och började snabbt ta bort våra brickor med mat. I högtalarna säger de att vi är tvungna att nödlanda snarast, vilket blir i Singapore. En person på flyget är jättesjuk, får dropp och bär sedan ut på en brits. 2 timmar senare kommer vi iväg igen, vi är alltså över 2 timmar försenade. När vi är framme i Qatar försöker jag hålla uppe den lilla smulan av positivitet som finns kvar i mig, men får ändå svaret att jag inte kommer hinna med mitt plan. Det verkar som att alla andra får nya biljetter, transport och hotell, men de kan inte hitta något åt mig. Och jag får heller inget svar på när jag får åka nästa plan. Jag börjar gråta. Jag känner mig ensam och panikslagen. Jag vill bara hem, nu! Efter en lång stund får jag hjälp av en man som snabbt går iväg och kommer tillbaka med en ny biljett. Han berättar om biljetten, men det enda jag kan tänka på är om jag kommer bli kvar här ensam över natten. Sedan säger han ett klockslag och jag kollar på biljetten. Mitt nästa flyg går om 8 timmar. Jag kommer komma hem samma dag trots allt.